bruket i Järfälla tränar den som just nu ligger fyra på världsrankingen och tvåa på FNB Diamond Series, Max Fredriksson. Härligt ställe. Det har gått bra för dig i år så här långt. Ja, men det har rullat på ganska bra faktiskt. Det har helt klart gått över förväntan. Så. Vad är det som har klickat så väl i år då? Jag vet inte. Jag antar bara att jag har tränat lite mer och är lite mer förberedd och sådär. Så ja, jag tror det är därför faktiskt. Vi ser ju de här fantastiska tricken när vi följer gänget på Red Bull TV på TV. Men hur går det egentligen till att lära sig nya trick? Ja, vi tränar ju väldigt mycket i barklandningar som det heter. Det är lite mjukare än packad jord och det är lite mer förlåtande ifall man går över styret eller drar en kull liksom. Och när vi övar på helt nya rotationer och nya stora trick, då brukar vi spendera ett par dagar eller veckor i en skumgummigrop och lära oss något nytt där och sen tar det till barken och sen gör det hundratals gånger. Sen är man redo för tävling. Just det. Hur lång tid ungefär tar det att lära sig ett nytt trick då på er nivå så att säga? Det beror helt på liksom. Vissa trick kan vara ett ganska simpelt trick och sen lägger man till ett snurr på styret efteråt och då blir det helt plötsligt ett helt sjukt trick som jättefå gör i världen. Och sådana trick kan man öva direkt här och det kan ta allt från en dag till en månad och få det att funka liksom. Det beror helt på vad det är för trick och vad det är för hopp man gör det på. En sån här sak som vi funderar på, det är ju lite grann när vi ser det köra. Hur mycket påverkar vinden hoppen så att säga? Vinden är en väldigt stor faktor i våran sport. För när våra ekrar snurrar så fort som de gör när vi åker i våra stora hopp och tävlingar. Vi åker nästan upp på 60-70 km i timmen. Och då blir ekrarna som ett segel liksom. Och när vinden tar tag i det, då försvinner cykeln under sig och man ramlar liksom. Så det är en väldigt stor faktor och vi är ganska vana med vind också vid tävlingar eftersom att det ofta ligger uppe i bergen och sådär. Så. Hur mycket annan typ av cykling tränar du? Eller kör du det rent för nöjes skull? Vad cyklar du mer än bara dirt och slopestyle? Ja, jag cyklar mycket enduro och downhill också. Enduro gör jag både för träningens skull och för att det är så himla kul att bara sticka ut och cykla i skogen och liksom ta det spontant. Och sen så när jag cyklar på min dirtcykel cyklar jag mycket rampåkning också och race BMX-bana också för det är väldigt bra teknikträning. Så, ja. Vilka ställen är riktigt goda i Stockholm då, om man ska köra bra enduro? Flottsbro och Hellas är väldigt bra. Jag har inte cyklat jättemycket på de ställena, men de få gångerna jag varit där så är det väldigt, väldigt roligt.